Ja, och ytterligare en visa utan text. Ett litet melodistycke som är skrivet av Manuel Ponce, en min favoritgitarrkompositör. Han har gjort 13 variationer över ett Folia de España-tema med en vidhängande fuga för säkerhets skull också. Jag tänkte spela en av de där variationerna, och för mig är det som en liten visa.